befinner mig på båten och just nu ska ni få se ett par smygbögar som sitter på bänken. Det här kan ju vara typ... Tjena grabbar! ...århundradets lövsång liksom. Tjena! Känns det bra? Ja, det känns grymt alltså. Ja, är det film eller? Ja. Movie! Är det bra eller? Ja, det är... Vi är 9 grabbar på en fiskebåt. Vad kan man säga? Som spelas? Céline Dion. Céline Dion? Ja. Ja, då. Passar helt perfekt för er, eller hur? Som sagt, smygbögarna på bänken. Någon jävla fisk får man inte. The big fish is worth waiting for. Det är bra, Björn. Big. Det är livet.